Hallå eller! Idag hade jag tänkt att spela in en video som kanske är lite speciell, jag vet inte. Ni undrar ofta vad jag kollar på YouTube och det är väldigt mycket olika saker. Det är allt från bakningsvideos till nagelvideos till spelvideos till kriminaldokumentärer och jag vet inte vad. Jag har fått lite dille på just en YouTuber just nu. Hon kommer från England men bor i Tyskland. Land, tror jag. Och hon är inte jättestor. Och jag vet egentligen inte hur jag hittade henne. Hon är gotare. Och jag är ju väldigt långt ifrån en gotare. Jag gillar väldigt mycket färg. Nu har jag ju sett min garderob. Jag har nästan ingenting som är svart. Det är bara liksom, det ser ut som en clown har spytt eller någonting. Hon har en väldigt speciell sminkning som hon alltid gör. Och den ser ut så här. Hon heter It's Black Friday. Jag vet inte varför jag har liksom riktat in mig på henne, men jag tycker hon verkar jättemysig och så har hon cool stil, men hon är egen liksom. Jag tycker om när folk riktar in sig på saker och bara går all in på det. Då blev jag sugen på att testa hennes typ av sminkning. Så jag tänkte helt enkelt försöka se ut som henne fast blond. Jag orkar inte färga håret svart eller pierca mig. Jag hinner nog inte det heller. Och jag känner inte riktigt för det heller. Hon sminkar sig vit ända ner hit som ni ser. Så jag kanske ska ta på mig något. Jag tror jag har något svart inne. Och sen så kanske jag får ta på mig en värsta push-up BH:n. För hon har ju typ värsta tuttarna. Vänta lite. Ska jag bara hämta? Så! Här är jag! Svarta kläder och tuttar! Jajamän! Men om ni ser tuttarna så! Men hon har ju rakat av sina, eller om hon har vaxat av sina ögonbryn. Så frågan är hur jag ska göra med ögonbrynen. Jag skulle kunna lägga vax på det. Men jag har rätt tunna ögonbryn som det är. Så jag tror faktiskt jag kan sminka över dem. Kanske få dem att inte synas. Jag har hittat vit fet smink i mina gömmor. Jag har en del smink här. Det är väl bara att köra antar jag. Och nu undrar jag varför jag kollar ner för att jag kollar på bilder på henne. Gud, det här kommer inte min hud tycka om. Jag kommer få mer finna än vad jag redan har. Du vet, fet smink är ju inte så här någonting huden älskar om man säger så. Vad gör man inte för konsten? Tar ju lite tid, verkligen. Jag som tyckte jag var blek innan, men ingenting jämfört med nu. Jag försöker sätta den här fet sminket, men jag förstår inte hur ni med svarta kläder kan sminka, för det kommer ju liksom... Ja, så jag får nog typ sätta en handduk eller någonting här, för att typ skydda kläderna. Helvete vad fläckigt det blev, alltså. Ja, jag gör så gott jag kan. Ska vi se med de här ögonbrynen, för jag vet att hon gör dem med en eyeliner, men jag vågar nog inte göra dem med en eyeliner, så jag tror att så här. Ni kommer kanske inte se det här, men jag kommer se det som är så nära mitt eget ansikte. Jag kommer nog börja med en vit kajal. Sen tänker jag nog rita dit dem med en skugga istället för eyeliner. Ja, de här ögonbrynen kommer vara de svåraste. Men ögonbryn är svåra överlag. Sen går de ner jättemycket här. De ser ju inte så naturliga ut om man säger så. Men det ska de ju inte göra heller. De är rätt smala också vad jag ser. Och så brukar hon ha någon slags... Ja, men liksom det går lite ner här framme brukar hon ha. Börjar likna något nu. Ja. Det är lite likt hennes egna. Så, då är det massa vitt i slemhinnan. Ja, det heter slemhinnan. Det var jättemånga som var på mig om det i en annan video. Det heter inte slemhinnan. Det här heter faktiskt slemhinnan. Det har vi fått lära oss på makeupstudion. Man kan säga vattenlinje och sånt också, men det heter faktiskt slemhinnan. För att få både när man använder svart kajal i slemhinnan eller vit kajal, för att få det att stanna längre, så använd gärna ögonskugga i samma färg och lägg på det, för då håller det längre. Annars så bara kletar det av sig och så försvinner det direkt. Dagens tips. Fortsätter vi med svart under ögat här. Det här gör att man får stora ögon. Sen så brukar hon gå ner så här. Hon går ner liksom här för att göra dem extra stora. Breda större ögon, kolla. Kolla. Sen brukar hon lägga en falsk globlinje kallar man det för på makeupartistspråk. Och då en linje så här ovanför sin egen. Sen ser det, och ögat ser ännu större ut. Det är sådana här tekniker man kan använda på skönsminkning också, inte bara en god sminkning. Så går det oftast ner här också, jag har sett att de sminkar.
Och så här sminkar hon sig till vardags liksom. Så det här är hennes vardagssminkning. Väldigt mycket smink, hon måste lägga väldigt mycket tid på det varje dag tänker jag. Och jag undrar hur hennes hud mår. Men den kanske har vant sig, jag vet inte. Sen brukar hon lägga någon eyeliner. Jag börjar med skugga och sen kan vi lägga på eyeliner. Som går ända upp till brynet liksom. Det är en tjock eyeliner på vid ögonen. Och så går den upp. Nu har ju hon och jag inte samma ögonform. Så det kommer säkerligen se annorlunda ut här. Men den går ända upp hit i alla fall. Korsa liksom ögonbrynet. Tror ni vad jag menar? Och nu väljer jag nog att fylla på det med vanlig eyeliner. När hon lägger eyeliner här ovanpå. Så brukar hon connecta det med den här under. Ser ni? Så det blir någon slags trekant. Där, liksom. Gör också ögonen större. Jag ser inte ut som Lisette längre i alla fall. Sen brukar ju hon ha värsta lösögonfransarna. Men jag har fransförlängning. Tycker det räcker just nu. Sen har ju hon ofta röda linser. Så det ser ut som att hon har röda ögon. Nu för tiden i alla fall. Hon brukar skifta. Eller så har hon cirkellinser. Sorry, I don't have that. Tar det vi har. Sen brukar hon måla dit. Alltså fransar, underfransar. Ska vi se om jag också kan göra det. Så 30-30. Sen har hon alltid svart läppstift. Det tror jag faktiskt jag har här någonstans. Jajamän, från makeup store hade jag. Jag brukar ha en sån här liten puss i mun. Sen kanske vi ska ha någon slags shading. Kanske nere vid tuttarna också. Ja, jag har inte lika vita bröst som hon har. Så, och typ svarta naglar och sånt där också. Ja, jag tycker ändå att I nailed it lite. Men vad tycker ni? Jag kan länka hennes kanal nere i infoboxen. Jag var så himla sugen på att göra den här sminkningen länge alltså. Tyvärr är det ju inte så täckande vitt jag fick. Jag tror hon använde någon annan typ. Och hon pratade det i någon annan video att det var väldigt svårt att hitta bra vit foundation liksom. Halleluja. Jag hoppas ni uppskattade den här videon. Finns det någon annan lite så här okommersiell youtuber där ute som ni tycker att jag ska försöka sminka mig efter? Eller härma deras typ av sminkning? Ska inte sluta och kolla mig i viewfinden? Sorry. Hoppas ni tyckte om den här videon i alla fall. För jag tyckte den var jätterolig att göra. Så ses vi på torsdag igen. Ni får ha det jättebra till dess. Okej. Puss eller puss eller puss.